Ja, välkomna ska ni vara till ännu en dag i J's liv. Ska jag flytta lite närmare kanske? Så att, lite så. Jag tänkte bara berätta lite om min helg och kanske lite om den kommande veckan. Det roliga är ju att i T's fredagsspecial så berättar ju T om sin helg och vad han har gjort under veckan. Jag gör ju tvärtom. Jag sammanfattar helgen och berättar vad jag ska göra under den kommande veckan. Visserligen så den här veckan blir det ju inte så mycket speciellt för att nu är det som sagt studier, det är läsning och plugg inför det här seminariet som vi ska ha nästa vecka om filosoferna Platon och Aristoteles. Det har varit en ganska så lugn helg måste jag säga. Jag har träffat Madeleine bland annat. Träffade jag i lördags kväll. Hon har varit nere nu i Växjö i samband med IOGT-kurserna. Och sedan så har jag också träffat Nemi, en skrivarkompis, igår. Vi träffades hela dagen. Vi har ett litet skrivprojekt ihop kan man säga som gjorde att vi satt och brainstormade och pratade ihop oss lite och skrev och antecknade och sådär hela dagen igår. Det var jättetrevligt, jättekul. I övrigt så tänkte jag att jag skulle ha fått tid till att skriva själv, men det, så blev det inte därför att det har strulat lite med CSN bland annat som har gjort att jag inte har fått mina pengar. De har skrivit fel i sitt beslut. Jag börjar undra på om det är jag som har gjort fel, men det tror jag inte. Det vill jag i alla fall inte erkänna frivilligt i så fall. Men så då gör det att jag har fått ändra och fått diskutera med dem och så nu måste de ta ett nytt beslut innan jag kan få mitt studielån. Så att just nu så är det inte så fett. Men who cares? Ja, men hur som helst, nu tar vi nya tag. Nu ska vi läsa in oss på den här kurslitteraturen och lära oss lite mer om antikens Grekland. Nej, ärligt talat, det här går inte. Utan jag tror att jag måste ut i spåret för att få igång min hjärna lite. Så att nu ger vi oss ut i naturen. Då var det dags för en liten dusch och sedan så gör vi ett nytt försök. Nu fattar jag.